Ja, vi har pratat om det tidigare under programmet. Det pågår just nu en minnesceremoni i Stockholm för att hedra tidigare utrikesminister Anna Lindh 20 år efter attacken på varuhuset NK. Och på plats så har vi vår reporter August Håkansson. August, vad kommer hända hos dig ikväll? Ni kanske hörde där precis kyrkklockorna ringa in till den här minnesceremonin som börjar i detta nu och kommer pågå en stund här framöver. Och det är då ett sätt att hedra Anna Lindhs liv och politiska arbete. Man ska prata om frågor som hon brann för, klimat, miljöfrågor, Europasamarbetet till exempel. Här borta så brinner det väldigt många ljus idag. Det är väldigt mycket blommor som har lagts på Anna Lindhs grav. Och det är flera toppolitiker som ska prata här inne, framförallt socialdemokrater såklart, Margot Wallström till exempel, Stefan Löfven, men också Carl Bildt till exempel. Och det är uppenbart att känslorna här är väldigt starka även 20 år efter det här mordet. Göran Persson pratade jag med här lite tidigare och han nämnde dels att de här känslorna av chock och sorg väldigt starka idag, men vill också att vi ska minnas Anna Lindh med glädje. Jag tycker det är väldigt viktigt att vi tar på det bästa av det Anna förmedlade, nämligen glädjen. Anna var glad. Hon var glad för att hon var politiskt aktiv. Hon tyckte om att göra gott för andra och det kunde man göra i politiken. Fler glada människor som engagerar sig i politiskt arbete, det är det bästa vi kan göra för att hävda Annas minne. Vi tackar August Håkansson som alltså kommer att finnas på minnesceremonin under kvällen. En av de sista som talade med Anna Lindh var dåvarande Folkpartiets partiledare Lars Leijonborg som också pekades ut som måltavla, Axel. För dagen innan så höll han nämligen innan attacken då så höll Lars Leijonborg ett torgmöte mitt i centrala Stockholm som vi ser på den här bilden. Och en av dem som stod och lyssnade ser ni där nere, Mijailo Mijailovic som en dag senare skulle mörda Anna Lindh. I en intervju med Expressen 2011 så sa Mijailovic att det lika väl hade kunnat vara Lars Leijonborg som han attackerade om han hade haft en kniv på sig just den dagen. Vi säger varmt välkommen till Lars Leijonborg, för detta partiledare för Folkpartiet som numera kallar sig för Liberalerna. Mm. Vad tänker du själv när du ser den här bilden och ser tillbaka på det som hände där och då? Ja, det är klart det är jätteobehagligt när det där kom fram. När han sa de här orden att det lika gärna hade kunnat bli ja. Det är klart man tar sig av en sån sak. Hur påverkades du då och hur påverkades din familj? Ja, min son skulle just... Ja, det dröjde ju några månader. Det var ju när polisens förundersökning blev offentlig och det visade sig att Svenska Dagbladet hade den där bilden. Ja. De slog upp det väldigt stort, hela löpsedan, hela ettan. Ja. Då skulle min yngsta son börja någon ny termin och han fick vara hemma då, men det hjälpte ju inte. Dagen efter så sa ju alla kompisar att din pappa skulle bli mördad. Mm. Så att visst, det kommer nära. Det måste ju ha varit tufft för honom, liten. Ja, jag tror det. Men ja, livet går vidare. Mm. Du var också en av de sista som pratade med Anna Lindh. Du pratade med henne i telefon. Ja, och det berodde ju på att just TV4 skulle ju ha sin stora eurodebatt på kvällen och hon och jag skulle representera ja-sidan. Så hon ringde, hon bodde ju i Nyköping och sen tog hon tåget till Stockholm och gick på NK och hon ringde mig precis innan hon åkte och det var, ja, som många påpekar, hon var ju väldigt glad ofta. Ja. Och så hon, det här blir kul och det här nu tar vi dem. Det var lite, jag minns inte exakt hur orden föll, men det var den stämningen i samtalet att vi försökte peppa varandra så att säga. Och hur fick du sen veta vad det var som hade hänt? Ja, det var Per Nuder, han var ju medarbetare till Göran Persson då. Och som sagt, Folkpartiet och Socialdemokraterna, vi var ju rätt tajta då eftersom vi kämpade. Det var 3-4 dagar kvar till omröstningen och vi kämpade i samma kampanj. Så att han ringde och hans röst
och kanske även ord, jag minns inte exakt, men var ganska ödesmättade. Så det här som parallellt kom via polisen, att hon, det var någonting i armen och så, det kändes lite för optimistiskt. Du förstod redan då att det här är nog allvarligare? Allvarligare, men hur allvarligt det var, det förstod jag ju inte. Det var det nog ingen som förstod förrän vi fick beskedet. Ni arbetade ju, som du sa, tätt ihop under den här perioden. Och vi har pratat om Anna Lindh både som person och fått hjälp av hennes vänner att minnas henne, men också som politiker. Hur minns du Anna Lindh? Ja, vi var ju en mening motståndare. Det var saker som vi ibland kom ihop oss om. Men när jag var i foajén så ställde du frågan till någon om hennes avtryck. Jag skulle vilja lägga till demokratiprofilen i svensk utrikespolitik. Både att använda utrikespolitiken och även biståndspolitiken för att främja demokrati. Mm. Det drev hon och där fann vi varandra. Vi träffades flera gånger och pratade om sådana saker. Och det där sympatiserar jag starkt. Det var hon ju, som alla säger, väldigt behaglig att ha att göra med som person. Mm. Hon beskrivs som ärlig och modig och med stor integritet också. Ja, och som sagt, vi hade bland annat en konflikt om Taiwan-politiken. Mm. Där jag menar att vi, inom ramen för det här som kallas för ett-Kina-politiken, skulle vi kunna visa något större solidaritet med demokratin Taiwan. Men och det är klart, som sagt, vi tillhörde olika politiska partier, men hon var schysst att göra med. När det här hände, när Anna Lindh var på varuhuset NK för att köpa vad som har kommit fram sen efteråt, en blus till debatten på kvällen, så var hon ju utan livvakt. Och du hade inte heller livvaktsskydd vid den här tiden, vad jag förstår. Mordet på Anna Lindh förändrade ju hur vi hanterar politiker som var i er position. På vilket sätt förändrades det? Det har väl gått lite i trappsteg det där. Alltså Palmemordet var ju absolut en förändring. Och man ska ju komma ihåg att jag vill nog minnas det så att ett tidigare trappsteg, det var när dåvarande invandrarministern Anna-Greta Leijon skulle kidnappas. Tack och lov så upptäckte ju Säpo det och kunde avstyra det, men det blev ändå en chockvåg redan då. Och efter det så ökade man skyddet, och vi ska ju komma ihåg att Olof Palme hade ju så där skydd i den meningen att han hade kunnat ha det, men han hade ringt och tackat nej till det just den fredagskvällen då han skulle gå på bio med sin fru. Men sen efter det så ökades det, och sen, det är klart, efter Anna Lindh-mordet, då fick ju jag som partiledare permanent skydd, och det tror jag alla partiledare fick efter det. Och det gick liksom inte att tacka nej på det sättet som man hade kunnat göra tidigare? Nej, ytterst så har man väl den rätten, ingen kan väl tvinga på en, men det gjorde man ju inte. Det är avskyvärt att sen också förstå att du har bevittnat ytterligare en politisk attack på nära håll. Jag tänker på Almedalen. Kan du berätta? Ja, det är nästan konstigt statistiskt att det har blivit så. Men jag satt på Donners plats i Visby när Ingmar i Wieselgren blev, och liksom Anna Lindh, knivhuggen. Mm. Och hon dog bara några meter från där jag satt. Så att det är ju fruktansvärt. Det tog mig, i och med att det blev så enormt nära, så tog jag mig väldigt. Jag bestämde mig faktiskt att aldrig åka till Visby mera, eller till Almedalen. Nu bröt jag omedelbart mot det, och jag var där trots allt. Men det var extremt obehagligt. Hur har det påverkat dig? Och vad är det du tar med dig från ett liv i offentligheten och den närheten till hot som ändå finns när man lever ett liv som du har levt? Och dessutom förlusten av två människor. Men det blir såna där slitna fraser som att man får inte bli rädd och de ska inte få vinna och sånt där. Men när man säger det, man får inte vara rädd. Ja, men om man är rädd. Mm. Så att säga, det ska vi väl erkänna, att i många sammanhang så tar man ju till sig sånt här. Och det är klart, om det börjar påverka
ens beteende, och det kan man ju aldrig, vad man än säger så kanske det gör det. Nu det här ligger ju bakom mig, min aktiva tid, men tänk om det blir så att politiker drar sig för att säga vad de verkligen tycker för att det väcker för starka känslor och så. Och nu har vi ju på nytt den här situationen med terror, behöjt terrorhot och sånt, så att, men jag hoppas verkligen att det här inte leder till att unga människor väljer bort samhällsarbete, politik, som ett alternativ, för att då hotas ju den tyska säkerhetspolisen, den kallas ju för författningsskyddet, för Verfassungsschutz, och det är ju lite det som är, så att säga, säkerhetspolisens uppgift, att skydda vår författning, alltså demokratin. Och om människor inte vågar arbeta demokratiskt, då är ju demokratin hotad. Så vi måste bli ännu duktigare på att motarbeta de här krafterna. Tack snälla Lars Leijonborg för att du gästade Efter 5. Tack.